heter jag och jag är socionom, socialarbetare och är aktiv inom ett nätverk som heter SFSA, socialarbetare för sociala aktioner. Och jag har jobbat i flera år med frågor som rör papperslösas rättigheter, framförallt i förhållande till socialtjänsten. Och jag tänker att det var ett väldigt intressant samtal och ett sammanhang idag med barnen. Och att någonstans, alltså namnet mellanrum passar väldigt bra på den situation som papperslösa befinner sig i, just ett mellanrum eller en gråzon. Det finns tusentals personer i Sverige som befinner sig i den situationen, men samtidigt så är det kanske någonting som många andra inte ser eller har mycket om och av. Så att fokus på det och staden Göteborg idag tänker jag är väldigt intressant. Personligen så brinner ju frågor som har sociala rättigheter för papperslösa, och jag hoppas att det är en diskussion, ett samtal och en förändring som kommer fortsätta.